För första gången i rätten hördes den åtalade brodern. Hans version av mordkvällen är att en okänd man trängt sig in i lägenheten och mördat hans syster medan han själv blev utkastad i trapphuset. Din syster som du säger att du tycker mycket om, som ligger där skadad, hon är angripen av någon som har sprungit iväg. Du ska ringa, men då gör du inte det hos Maria utan du går ut. Och det förvånar mig. Jag vet inte varför jag funderar. Man funderar inte i sådana där situationer. Det borde du förstå. Åklagaren pressade brodern hårt på fakta. Ett av försvarssidans starkaste argument är just att 17-åringen inte ändrat sin berättelse under de månader som gått. Men efter att 17-åringen inte kunnat svara detaljerat på egentligen någon fråga tappar till slut även domaren tålamodet. Men är det på det här, gått till på det här viset att han säger att så här sa jag förra gången? Ja, han har sagt att i och för sig att han inte vill upprepa vad han har sagt. Så det är så att det är en story som han har sagt en gång och den bara håller fast? Nej, det är ju inte en story för att den har ju kompletterats vartefter. Under förmiddagen hördes även Marias mamma som själv inte vill ta ställning till sonens eventuella skuld. Och trots att åklagaren inte kunnat fastställa något motiv hos brodern så berördes hederskulturen som ett sådant under stora delar av förhören med familjemedlemmarna. Speciellt då halvsystern frågades ut. Maria bröt ju kontakten med sin man Irak, med våran pappa. Hon ville inte ha någonting med den kurdiska kulturen att göra. Hon ville kallas Maria för det var hennes svenska namn. Och hon ville bryta. Både halvsystern, mamman och brodern höll ihop och gav ett samlat intryck. Men det märktes på samtliga närvarande, även åhörare, att det här var en mycket tung dag i rätten. Det går inte att beskriva en förlust av ens lilla syster. Det går inte att beskriva hur det känns att inte ens få säga hej då till sin syster ordentligt.